Han bevakar allt från krigshärda till kungabröllop, och empati är ett av ledorden för bildjournalisten Paul Hansen som prisats och hyllats världen över. Från och med idag fram till den 19 november så kan man se några av hans verk på Fotografiska museet i Stockholm i utställningen Being There. Och så ger han dessutom ut en fotobok vid samma namn, Being There. Varmt välkommen, Paul. Tack så mycket. Vilken utställning. Jag var helt tagen i torsdags när jag var där och tittade. Ja, tack så mycket. Tack. Och det är bra att den kommer som bok också, så att alla som inte bor här kan få se. Ja, det var faktiskt förläggaren som började. Så att sen det pratade vi om att göra utställning samtidigt. Och Fotografiska var väldigt intresserade. Så det var jättekul att blanda det. Eller göra en dubbel grej av det. Jag förstår det. Men du, Paul, jag tänker Being There. Förstås att vara på plats, men också att ständigt vara närvarande i varje bild. Har jag tolkat det rätt då? Ja, absolut. Inte i bild. Bild är plötsligt en slutprodukt, utan du måste vara närvarande där som människa först och främst. Mm. Det låter som naiv klyscha kanske, men det är verkligen det viktigaste av allt. Jag får ibland sådana här samtal från fotografer som har några goda råd. Jag har inga goda råd, utan ta med dig silvertejp, extra batterier och närvaro. Liksom. Ja, men det är de praktiska ja. Råden. Men just närvaron då, har det alltid varit så för dig när du fotar? Nej, jag tror att jag var ju ung och oförståndig och vilsen och allt möjligt när jag började, och okunnig. Och det är ju en läroprocess, det är också naturligtvis. Så det, jag har nog varit väldigt närvarande, men jag på något sätt kanske var lite medberoende på vad alla andra tycker. Det var först när jag upplevde det som i alla fall. Började göra reportage och som kretsar kring ämnen som jag var intresserad av, som berörde mig, som det hände någonting. Mm. Hur gör du då för att förvalta det förtroendet? För det är det man får förstås när folk släpper in en så där nära. Ja, jag gör allt jag kan för att förvalta, vare sig det är kronprinsessan eller någon narkoman. Alltså det, deras berättelse är deras berättelse, och den får jag då ett uppdrag att förvalta så gott jag kan, och det försöker jag alltid göra. Och det är svårt, som det är många rörliga delar och det är många som har åsikter, men om det är mina egna projekt så släpper jag dem aldrig förrän jag är nöjd med dem. Och nöjd är jag aldrig, så det borde aldrig släppa dem egentligen. Är det så? Varje gång du tittar på dina bilder, ser du saker då som du hade kanske velat göra annorlunda? Jag ser inte bilder. Jag skriver någonstans i utställningen också, tror jag det, att det är inte bilder, utan det är mer fönster. När jag ser en bild så triggar den minnen. Liksom så här. Det är något att, som jag också vill ska förmedla i boken och på utställningen, att det på något sätt sätter igång någonting. Man blir upprörd eller... Jag minns ju resan till bilden. Jag minns vad som hände efter bilden, och många personer har jag ju träffat många gånger efteråt också. Så för mig är bilden det blir mer en minnesanteckning. Mm. En historieberättare, vill du själv beskriva det som? Det kan man ju verkligen förstå. Ja, eller förmedlare kanske är bättre. Ja. Men det blev bildjournalistiken, det blev inte skrivande journalistik till exempel? Jo, jag skriver också. Ja. Jag skriver lite böcker, jag skriver på utställningen och så. Jag försöker skriva lite mer framöver. Och det är så jag försöker jobba. Det är just som du säger, de jobben eller reportagen jag har gjort själv, de försöker förvalta ända in i kaklet. Så att vid något tillfälle så gjorde jag ett reportage om äldreomsorg. Det låter ju väldigt tråkigt, men det var verkligen inte det. Utan framförallt var det väldigt många intervjuer. Och så, då gjorde det alltså att jag gav intervjuerna till en skrivande reporter på den tiden. Och så fick han eller hon skriva till mina bilder. Men så var det Staffan Torssell på Expressen som frågade om jag inte kunde skriva någon gång. Och så gjorde jag det. Och så ringde faktiskt Peter Englund upp mig och sa att det var bra. Och då fick jag en sån här liten puff. För han kan ju det här med bokstäver. Paul, de här bilderna går nästan inte att titta på utan att få lyssna på historien bakom. De enormt starka. Det här till exempel är ju en prisbelönt bild förstås. Ja, det är familjen Hidjaz som begraver tre av sina familjemedlemmar i Gaza. Det är jag och Erik Olsson på det. Han var där 2012. En del trodde ju inte att den var på riktigt, att den var iscensatt. Jag har alltid varit anklagad för det mesta som finns. Men då är det ju skönt att det finns dataexperter. Det är intressant just det, för att det här med förtroendet också då igen då. För att, speciellt när man gör väldigt mycket från Mellanöstern, eller från kriser och krigskonflikter, så är ju om det är sant eller falskt, det beroende på... Alltså bilder tycker diktaturer inte om, och bilder tycker de som skapar elände inte om. För då blir det bevisat att de gör någonting dåligt. Och då vill man gärna då ifrågasätta berättaren eller berättelsen på något sätt. Och det märker vi väldigt tydligt att... Ord och bild, alltså man slåss ju inte bara på marken, man slåss också med ord och bild hela tiden. Mm. Och där ska vi förstås hela tiden hålla oss rena från det. Men tänker du på det när du kommer fram till en plats? Att, beroende på hur du väljer att berätta en historia eller ta en bild, får konsekvenser hur den bilden hanteras?
Det är, konsekvensen är på något sätt ett efterarbete, och det är på något sätt att folk inte ska kunna slå fast och falska mynt av det man gör. Det är väldigt viktigt, och det är på något sätt är det viktigt med en bok och texten att det får åtföljs med en berättelse, att man vet vad de heter, vet vad klockan var, man kan mekaniken bakom eller dramatiken. För det är viktigt bakom. För dig, du tar alltid namn. Och... jag försöker alltid ta namn, och ibland har jag workshops och tvingar mina elever att alltid skriva minst en A4 bildtext, för då måste de kliva in, prata med personen. Vad gör du här? Varför är du här? Och då blir de journalister. Mm. Eller människor, de blir medmänniskor. De kan inte bara knäppa någon. Alltså det här kröka på avtryckarfingret är oftast det sista man gör som fotograf, tycker jag. Mm. Och en hel historia bakom, förstås. Och många historier bakom. Ja, jag tänker också på att just de historierna, det är så mycket som man ska sammanfatta ibland. Ja. I en bild. Ja, som den här bilden du hade nu med familjen Nijasia. Det är en 800-delsekund kunde jag se senare i den här filen då. Och det är helt omöjligt att sammanfatta deras liv och deras öde på en 800-delsekund. Och hur tänker man då? När du ska jag välja situationen? Du säger att det här med bilder var jag nöjd och så. Jag är aldrig nöjd, för jag känner mig alltid otillräcklig på något sätt. Och sen det här som vi gör nu idag och boken och utställningen och allt det där, och även det jag gör i Dagens Nyheter, det är ju efterarbetet att försöka informera folk hela tiden och hålla den på något sätt lågan, brinnande. Mm. Vad känner du själv när du går omkring och tittar på utställningen? Det måste vara massa känslor för dig förstås. Ja, det känns lite overkligt, lite läskigt. Ibland kan jag tycka så här, har jag tagit dem här? Ja just det, jag har ju varit där. Mm. Det är på något sätt som... jag har jobbat så mycket med det också. Jag har ju levat med bilderna, jag har ju varit där. Jag har varit där på vissa ställen många gånger. I Ukraina kanske 14-15 gånger. Och då blir det på något sätt ett kärt återseende i vissa fall. Och ibland triggas väldigt sorgliga minnen. Mm. Som den här bilden till exempel. Ja, den är den värsta. Den här bilden, och så en gruppbild på henne och några kvinnor. Det är bland den värsta bilden, den här bilden. Ja. Det är nog den mest dramatiska krigsbilden någonsin tagit. Jag vet inte hur lång tid vi har nu, men... Rebecka här på bilden, flickan till höger där, som i blåsa byxorna, lilla fina flickan. Hon hittade man, hon försökte amma sin döda moders bröst, som var då gruppvåldtagen och dödat, låg på ett fält. Och det här huset som Rebecka har, det är ett hus, en frizon för kvinnor som är utsatta för sexuellt våld. Två av de kvinnorna vi såg på bilden är gravida med sina våldtäktsmän då. När vi intervjuade Rebecka så, vi grät allihopa. Hon talade lågmält, nästan entonigt i 56 minuter i sträck. Hur hon försökte hjälpa människor. Och så hade hon väldigt bråttom därifrån. Vi förstod inte varför, jag och reportern. Men så visade det sig att hon hade bråttom hem till sin by, Minova, det här huset är. Där hon har sin frizon då för kvinnor. För att hon ville inte att hennes döttrar skulle ha ihjäl sina barn. För när hon blev gruppvåldtagen, Rebecka, så blev även de barnen, hennes barn, i nedre tonåren också gruppvåldtagna. Så det finns så många, ursäkta, många berättelser i den bilden, många lager. Också av det här som jag tycker är väldigt underrapporterat om. Det här sexuellt våld mot kvinnor i olika krigsområden. Mm. Det är ett extremt, låter cyniskt, men effektivt vapen för att trasa sönder ett samhälle. Och händer hela tiden. Ja, hela tiden. Gång på gång på gång. Det är svårt att lyssna när du berättar om det här. Och du har varit och träffat de här människorna. Ja, Rebecka är ju tyvärr avliden nu. Hon avlider av en sjukdom, men hon var en fantastisk kvinna. Och i arbetet hon höll på med här för att hjälpa andra kvinnor så blev hon själv våldtagen en gång till. Och ändå fortsatte hon. Helt. Ja, det går inte att ta in. Liksom. Och det är klart man känner sig otillräcklig om man ska försöka förmedla det. Det går inte. Ja. Mot den bakgrunden, Paul, hur blir man väldigt engagerad i hur bilden används? Jag tänker om du själv känner så här, nej, jag vill att det ska vara på det här sättet. Hur hanterar du det? Ja, det är också... du kan inte styra allt. Nej, jag kan inte styra. Och det är ju inte, jag menar, Dagens Nyheter också är en tidning som också är väldigt pappersbaserad fortfarande, men mycket digitalt. Och digitala tycker jag är fantastiskt bra. Förr i tiden så kunde man jobba då med ett halvår eller riskera livet för någonting, och så blev det två sidor. Alltså, bara två. Nu kan man, som vi ofta gör, bryta oss på nätet. Att göra ett bildspel, en long read och så vidare. Och det lyckas väldigt bra. Det tycker jag är en väldigt bra forum. Du kommer lite mindre otillräcklig. Men det är tvära kast också ibland. Det är olika situationer. Det är inte bara krigshärdar. Nej, absolut inte. Enormt starka möten. Det här är andra starka möten på annat sätt. Ja, det var fantastisk resa. Berätta om den här bilden. Ja, den här bilden var jag stod uppe i orkesterdiket på en väldigt unik plats. Och fick lov att stå där för kronprinsessan och Daniel. För att få den här lilla askungen i bilden. Men den höll jag på att missa. För jag är otroligt dålig på teknik. Jag har fått låna en kamera. Ja, jag kan ingenting om kameror. Mina kollegor Fredrik Funk och Eva Tedesjö och de här, de skrattade allt åt mig. Men jag ställde skärpan bort vid kungligheterna längst bort i lokalen. För jag hade en ny kamera som var att låna. Men jag upptäckte det i tid. Så
det var det, ja. Och sen föll skärpan på på rätt skärpan motiv. Skulle ligga på förstås. Ja, precis. Det är en otroligt vacker bild. Och ja, jag är väldigt glad för den. Ja. Glädjen är ju de här paret, det är kärlek ut i, ja, det är fantastiskt. Vad ett stort privilegium att få träffa dem. Mm. Faktiskt. Prisbelönt många gånger om i hela världen. Mm. Är det fortfarande lika roligt att jobba? Ja, det är mycket roligare än det någonsin har varit, tycker jag. Mm. Det, jag ska jobba vidare. Jag ska hem ikväll ska sätta ordning ett nytt reportage som jag har satt. Jo, klart, precis. Så det är ingen summering över yrkesliv? Nej, det var det som var så jobbigt med den här boken för Jeppe Wikström på förlaget. Han tjötade liksom. Och så sa jag, fan, då ska man ju snart dö liksom, och ska göra en sån retrospektiv. Nej. Men så jag bestämde mig för att det är några gamla godingar, men det var för att han ville ha med dem. Men sen är det 6-7 år gamla bildet, max. Paul, otroligt kul att du kom. Jag är jätteglad att möta dig. Och stort varmt lycka till med både boken och utställningen nu. Och jag är glad att det finns en hel värld som får ta del av dina magiska bilder. Och tack.